Idag är vi Snärjebäcken. Fiska, torrfluga. Och nu. Ja, det ska bli fantastiskt kul detta. Så vi är tillbaka en månad senare än förra gången. Ja, precis. Och nu är vi här med både nymf och torrflugespö. Så att, vi ska gå och spana efter lite bak här. Så jag hoppas inte det kommer regn här. Vi hade lite när vi körde hit. Så att, det ser lite oroväckande ut, men ja, vi får se. Ja, vi får se. Ja. Nej, vi smyger lite så. Det är det vi brukar säga. Every fish counts. Det var ett vak precis där, va? Eller var det? Ja, ja. Åh, ja. Åh, jädra du. Ja, vad fart är det? Ja. Ja, just det. Håll du. Ta den här så länge så kan vi göra. Lille hoven. Ja, just det, den rygg, ja. Ska jag hova den? Peter har lite ryggproblem här också. Jag får hjälpa den gamla mannen här. Så ja. Den hoppar ju i hoven också. Just det. Illa och elände och grejer. Det får väl vara så. Härligt. Snyggt. Klink hemma. Ja, men. Ja, det är bra. Perfekt där, ja. Åh, nära. Ja. Åh, ja. Inte stora, men de är starka. Mycket buskage och grejer har det. Ja, snyggt hugg. Vad blir det nu? Det blir en liten... Så kanske kan jag... Klinkhammer-historia. Ja, det är fint. Jag ser den i alla fall. Här står ju fisk överallt. Ja. Ja. Jäkla coolt. Det är ju en... Vilken fin sträcka detta är. Snärjebäcken. Snärjebäcken. Kalmar Sportfiskeklubb. Ja, de har fint också. Och så fort solen är framme så kläcker det. Jag ser små... Mm.
någonting. Bajetis. Du ser där, där solen glimmar i. De vill vara med på film. Ja. Det är roligt. Helt otroligt. Ja. Jag kastar lite längre upp. Ännu lite längre upp. Oh, han var... Han, jag såg gapet på han. Där! Hur coolt var inte det då? Jag hoppas jag fick med det. Ja. Ja. Och jag såg det vita gapet underifrån så. Det är ju en dröm för den naturintresserade flugfiskaren. Få tejla istället. Ja, ja. Oj, så fin. Det är bra också. Ja, ja. Och ja, spänn bågen. Ja. Nej! Jag kan inte hjälpa honom att sitta. Nej. Nu gör man ändå. Helt tokiga fiskarna. Alltså man hade ju kunnat ta massor med fisk här om man hade kört nymf eller stream eller någonting, men... Åh, det är få saker som slår detta. Fan vad coolt. Oj, kom igen nu då, släpp inte. Oj. Ja, det är helt galet. Det är knappt kilos fiske. Åh, du står på linan. Nej, jag släpp den. Nej, det är för roligt detta. Ja, nu skiftar vi. Ska du få ta någon? Vilka turboregnbågar alltså.
Ja, det här är helt, helt magiskt. Det är det man drömmer om när de vita flyger i december. Ja, verkligen. Så är det. Pigga är de, sagt va? Ja. Gott. Ja. Ja, nu är det min tur. Nu är det min tur. Ja, den bruna klinkhammen. Ja. Ja. Åh, så stark jag. Tänk om det hade varit öring med det. Oj, oj, oj. Men så stridiga de är. Åh! Otroligt vad starka. Ja, det är helt otroligt. Och så har jag ingen hår. Jävlar vilken båge. Ja. Och vilken fena. Oj. En fröjd för en flugfiskare. Ja, verkligen. Se om man vill simma iväg. Den åker. Och så fin. Grodingen har jag med. Mm. Jag tar väck en GoPro. Ja, fast det är så skitigt i vattnet. Men nu. Ja. Det är en galet fin sträcka det här. Vad kan vi säga? Det är European 12. Ja, fan är det fluga? Första gången jag fiskar med en sån. Ja. Får vi se. Här har ni fått många herrar på i alla fall. Ja. Borde väl regnbågen ha med den? Det tror jag. Ska vi se. Testa den busken där. Vad tror du vi rösa gärna där? Ja, börja där. Där har jag varit uppe några gånger. Ja, där ja. Det tog inte jättelång tid. Jag ropar på 12 har funkat i regnbågen med. Så ja.
får nog låna din pjärn. Ja. Perfekt i den tunga. Jesus. Extremt livliga de här små rackarna. Det är perfekt där. Det är sånt i din håv flyter iväg. Mm. Jag gjorde min trähåv uppe i fjällen en gång. Och så? Ja, jag skulle håva en fisk, sen vad fan är håven? Det är tänkt. Mm. Det kan inte vara större. Tack för Jokan. Ställa, ställa. Så ska ta en till eller? Jag försöker ta ett test. Dubbelhugg i snärbäcken. Två fiskar i håven. Nej, det kan inte bli bättre. Nej, det kan inte. Hoppar jag nu. Var det in eller min? Jag vet inte. Var det in? Eller var det in? Var det? Nej. Ja. På väg hem efter ett makalöst tårflugefiske på regnbågen. Mm. Ja, helt galet. Nej, jag tror att jag har inte varit med om dess lik. Nej, jag tror inte det. jag vet inte, 30-40 fiskar säkert här ikväll. Ja, minst känns det så. Och sen har vi ju tappat massor. Ja, ja, och vi har fått på Europa 12 Klinkhammer. Danica, Gordon Caddys var ju riktigt kul i kvällsfisket. Ja. Otroligt häftigt. Mm. Och ja, för att avslöja vad vi har varit. Ja, Snärjebäcken. Snärjebäcken, ja. Kalmar. Fiskeklubb. Amen. Nästan hemmaplan. Ja. Så att, häftigt. Ganska kul, för vi var ju här, ja, visserligen inte samtidigt, men med en veckas mellanrum för en månad sedan ungefär och nyuppförde då. Mm. Sån Euronymphing-teknik. Häng med så sticker vi hit och ja, jag var lite tveksam för jag har haft lite kärl med ryggen, men det ångrar jag inte. Nej, jag känner det också, lite tajt med tid efter jobbet och allt det här, men ja, nu är klockan snart 11. Ja, jobbdag imorgon, men alldeles nyss stod vi med dubbelhugg. Ja, precis. Två fiskar i håven. Avsluta kvällens fiske med två fiskar i håven. Ja, nej, det kan inte bli så mycket bättre. Nej, det är helt galet. Helt galet. Mm. Och så fina de är. Mm. Ja, de är urstarka, fast ja, de inte är liksom så stora. Man var upp till ett kilo ungefär. Ja, där någonstans. Ja. Nej, inga stora fiskar, men det spelar ju ingen som helst roll när de är i den konditionen. Nej, precis som om de är vilda. Mm. Du kan inte se på dem att de är odlade. Nej, det är superfina fenor och urstarka som sagt. Mm. Nej, det är en liten pärla snärjebäcken. Ja, det är det verkligen. Mm. Och nu är vi precis i månadsskiftet maj, juni. Och det börjar bli lite vatten i bäcken där. Mm. Men det är ju fortfarande fiskbart. Ja, absolut. Det var helt galet mycket fisk.
Ja. Och så blev de lite selektiva, känns det som. Vi provade med lite nymf och lite så. Inte. Tog ingenting. Nej. Inte ingenting. Ett hugg ens. Men så mycket på tårfluga. Mm. Eller bara tårfluga. Ja. Och det tog ett tag innan vi verkligen hittade vad som funkade. Nu hittade vi ett par stycken som funkade, men i början var det lite sådär tjurigt innan vi fick dem till att ta våra flugor. Ja. Men sen så. Ja, så var det. Så var det huggsexa. Ja. Nej, helt otroligt. Ja, det är njutfullt. Ja, det är det verkligen. För en flugfiskesjäl är det balsam. Mm. Det är sånt, för en naturintresserade så är det trevligt också. Ja, det är också trevligt. Ja, jättefin miljö där uppe också i Snöbäcken. Ja. Det här är ju något att tänka tillbaka på när december kommer och den kalla årstiden. Ja, verkligen. Då står man utvårdad i bara en tröja och sen hugger det något så makalöst på tårflugan. Ja, vi trodde vi skulle få ett ösregn denna gången också. Det började ju med lite regn. Det kom mer än några stänk. Ja. Men sen slutade det. Ja, och när det slutade så började det kläcka. Då såg man någonting. Och så började de hugga och ta upp i ytan. Nej. Jag säger bara Snäbäcken. Kalmar läns bästa fiskevatten efter regnbågen skulle jag nog vilja sticka ut och säga. Tack vare att det är en strömmande vatten som är strömparti. För det är ju alldeles speciellt just att ha den här strömmen och kunna fiska i. Ja, det är det. Ja, nej. Har du rätt i. En riktig pärla. Ja. Vad är det vi brukar säga? Every fish counts.